Hej och välkommen till Peppertankar. Idag ska vi titta på den här ryggsäcken från Carrymore. Det är från deras SF-kollektion som är riktad till militärt och polisiärt bruk. Men självklart så funkar den ju även till friluftsliv och till vardag som man vill så också. Det här är en Carrymore SF Tor 40. Den är på 40 liter. Och den här är den ryggsäcken jag använder allra mest om jag ska ut och campa över natten eller någon dag bara. Och speciellt om jag ska sova typ i ett vindskydd bara eller under en tarp. Då jag inte behöver ha med mig så himla stor packning. Det jag älskar med den här är att det är vad som kallas för clamshell-öppning. Det är alltså att man öppnar hela ryggsäcken ungefär som du öppnar en resväska. Så du kommer åt allting i den här väskan från botten upp till toppen då. Väldigt enkelt. Och i och med att den har den här clamshell-öppningen så har den de här kompressionsremmarna så att inte dragkedjan ska gå upp då. Men det funkar superbra. Jag har packat den här ganska hårt i några tillfällen. Som sagt, den är på 40 liter. Och de där 40 literna tror jag innefattar även det här topplocket så att säga. Den mäter enligt tillverkaren 60 cm gånger 42 cm gånger 32 cm då. Ja, det ska vara om man packar en proppfull. Jag har inte packat den riktigt så full så att den har blivit så uttänd riktigt. Utan det har mer varit normal packning så att säga. Den väger 1,6 kilo. Och den är silikonbelagd så den tål lite väta och sådär. Men det finns även ett inbyggt här i botten, jag ska visa lite senare, ett inbyggt regnskydd som man bara kan ta ut och sätta över ryggsäcken. Men ska vi öppna och se hur den ser ut? Jag har packat lite grejer i bara för att ni ska få en känsla av hur stor den är invändigt. Som ni ser så finns det ganska mycket space kvar liksom. Jag skulle lätt kunna packa säkert mer än 10 liter till i den här om jag ville. Då knäpper vi upp de här remmarna här, packremmarna. Och öppnar själva ryggsäcken. Ska vi se vad jag stängde senast här då. Och det här är såna här som du kan öppna väldigt snabbt. Du behöver liksom inte dra hela vägen utan kan bara dra upp den sådär. Nu har jag packat i här en från Softpack, Snugpack menar jag, Softie 6 sovsäck. Längst uppe där då. Och här har jag 2 stycken Exped Megamat 12 Light i storleken medium wide. De är relativt stora. Det är ganska stora liggunderlag. Så ser den ut invändigt. Den är liksom helt... Det är inte massa... här ser ni. Massa fickor och grejer utan det är en stor ficka där du kan ha typ vatten, sån här påse. Eller du kan ha, jag tror att det står på hemsidan att det är meningen att man ska kunna ha radio och såna grejer. För det finns uttag här för antenner. Det är kardborre här då. Vi ser här. Man kan öppna, det finns 2 för antennuttag om man har den för militärt bruk då. Den är ganska tunn så här. Men jag har upplevt den som att den är väldigt slitstark ändå. Och den är som sagt silikonbelagd och grejer så att den är ganska vattentät utan regnskyddet. Jag har aldrig
upplevt att den har blivit liksom blöt inuti när det har regnat, när jag gått i regn. Som sagt, superlätt att öppna hela så här. Det är ju det som jag älskar med den här. Jag har packat någonting i botten och så bara river jag upp hela den och så kommer jag åt det direkt och sen ska jag bara slänga igen det igen när jag är färdig. Och dragkedjan är kanon. De har aldrig fastnat på något sätt, utan alltså man märker att det är kvalitetsgrejer. Aldrig snägat liksom, eller liksom fastnat på något sätt. Här är topplocket då. Ser ut så där. Inget speciellt, bara ett stort utrymme. Ganska stor faktiskt. Jag skulle gissa på att det är på säkert 4 liter. Minst. Kanske 5 till och med. Ja, det är ganska stort topplock. Axelremmarna kan man dra ut väldigt långt. Det är för att man ska kunna ha ett kroppsskydd under. Om det är för militärt eller polisiärt då. Så att det inte blir för tajt så att säga. Du har de här, vad heter det, vristbälte, nej inte vristbälte, höftbälte heter det väl. Det är inte det är liksom, eller det är inte paddat alls egentligen. Men jag har upplevt att i och med att den är ju inte så stor, det är bara 40 liter. Så du kommer aldrig komma upp i de här tyngderna så att du behöver ha det här avlastningsbältet då riktigt. Som det är på andra. Utan det här räcker. Och det är ganska sällan jag använder även det där. Det har hänt några gånger och sådär. Själva spännet är väldigt smart. Det är inget så här man trycker ihop så här som det är på andra, utan man för den genom så och så låser den så. Och så det är väldigt lätt att öppna om man har bråttom. Jag antar att det är för att i nödsituationer och så här, du kan dumpa ryggsäcken väldigt snabbt då liksom. Du har självklart ett sånt här en sån här sternum strap som det heter på engelska. Vad heter det på svenska då? Det kommer jag inte på nu, men ni förstår vad jag menar. Det här bältet här då, det går även att packa in här under om man önskar att inte använda det alls och inte vill ha det hängande och slängande. Så då kan det packas under sådär då. Så är det inte alls i vägen. Här har vi det här regnskyddet då. Nu kanske jag hade packat ut den. Ja. Jag hade nog packat ur det. Men det är i alla fall, det ska vara här i. Och då drar man det bara över. Det sitter fast i den här annars. Så att det inte går förlorat. Jag ska faktiskt ut imorgon på en camping och lite vandring. Så att jag måste faktiskt sätta dit den där. Och då var ju tur att jag kollade det. För det kommer inte jag ihåg att jag hade tagit bort faktiskt. Ja, men där, alltså det är ett vanligt regnskydd med resår och sådär. Det är liksom, det är inget speciellt, utan det fyller sin funktion bara. Den finns i flera olika färger då. Det här är ju den Coyote Brown då. Och så finns den i grön. Jag har faktiskt en grön också. Jag har 2. Den här Coyote Brown och den olivgröna, för att jag tycker att den är så himla bra. Så jag har, det här är faktiskt min frus ryggsäck. För att den gröna har jag faktiskt i källaren för tillfället. Men jag ska hämta upp den eftersom vi ska iväg imorgon. Nej, men det är en jäkla bra säck alltså. Den väger inte så mycket heller. Den är väldigt lätt. 1,6 kilo. Ganska bra i bak här. Kanske inte superventilerad direkt, men ja, den är bra. Jag gillar den. Bra åtspänning för allt möjligt så här, för längd och sådär. Det här är nog
absoluta favoritryggsäck när det kommer till så här endagscamping eller liknande. Jag tror den kallas väl för någon så här patrol bag eller något sånt där ibland på nätet. Och det är ju liksom så här för endags kanske så här över natten om man använder det inom det militära då. Nej, jättebra. Som sagt. Ja, det finns ju molle också. Glömde jag ju säga. Fram här. 4 rader molle. Sidorna 3 rader i höjd då. Och så finns det under också 2 rader. Om man vill spänna någonting under. Jäkla bra säck det här alltså. Jag blir glad varje gång jag tar fram den här ryggsäcken för att den är så bra. Den kostar lite grann. Tyvärr. Lite halvdyr sådär men väl värt pengarna. Jag har haft den här i 2 år tror jag det är. Så att den är hyfsat använd. Och man ser ju inte direkt att den är speciellt använd. För den är tålig. Bra säck. Och som sagt, det jag älskar med den här, det är ju den här clamshell-öppningen som man bara öppnar så här. Jag kan visa igen när man bara river upp den. Så här då. Man öppnar först dem och sen bara så snabbt går det att få upp den. Det går ju sjukt snabbt. Man har märkt att de har tänkt till här att det liksom är för militärt för att allt är ju så top notch liksom. I någon stressad situation har man inte tid liksom att fippla med någon dragkedja som håller på att jävlas. Utan då vill man ju bara att det ska öppnas snabbt som ögat. Och det gör det ju på den här. Som sagt. Carrymore SF Tor 40. 40 liter. Och då är det inkluderat den här topplocket då. Så, men insidan är ganska stor alltså. Vad kan det vara? 20, 40, kanske närmare 45-50 centimeter invändigt lång. Och typ en lite över 30 bred här då. Lär det ju vara. Och höjden här är ju liksom, det är ju sådär. Den blir ganska stor invändigt. Ja. Grym väska. Köper ni den här så tror jag inte ni kommer bli besvikna. Ja. Det var allt för idag. En av mina favoritryggsäckar. Jag ska visa några andra ryggsäckar som jag har på lager också så småningom. Men det här är absoluta favoriten för tillfället. Så den här modellen, den heter ju, de har flera i den här serien då. Den heter Nordic Range och den här heter Tor. Det är 4 ryggsäckar de har i den kollektionen då. En som är på 15 liter. En som är 15 liter heter Modi tror jag. Och så har de en 25 liter som heter Magni. Och så har du den här Tor som heter 40. Och så har du en som heter Odin då. Som är på 75 tror jag. Men den är ganska mycket större då. Den är jag ganska sugen på att köpa för lite längre vandringar, typ så här veckovandring. Men den här 40 liter, den är ju klockren för när du ska sova i ett vindskydd eller liksom över en helg eller du ska sova under ett tarp liksom. Då räcker den här. Så länge det inte är att du ska ha med någon stor riktig vintersovsäck, då skulle den ta upp hela den här. Men 3 säsongers övernattningar,
med kanske något ultralätt tält eller tarp. Sovsäck och liggunderlag och matlagningsgrejer och sådär. Då räcker den här. Det var allt för idag då. Så hörs vi och ses vi. Likea, kommentera, subscriba. Så kommer det mycket mer i framtiden. Tack och hej. Ha det bra.